Ja, men vi såg ju framförallt första året liksom, när vi hade fått barn, när man inte var lika mycket i lagorn, så såg vi liksom att resultatet dalar ju mot vad vi var vana att se. Så vi har ju gått ifrån kanske 45% dräckningsresultat till över 60% dräckningsresultat sen vi skaffade AI24. Så vi är ju tillbaka liksom i topp 10%, fast att vi lägger mycket, mycket mindre tid på brunstpassning mot vad vi gjorde innan. Det är det som är det fantastiska, liksom, att man fortfarande når riktigt bra resultat med mindre insats. Ja, jag heter Björn Johansson och det här är Aspagård i Örebro län, Aspabruk. Vi har 330 kor som mjölkar. Vi har nästan 800 djur med alla ungdjur och köttdjur. Och vi är en familjedriven gård. AI24, alltså det hjälper oss att leverera ett riktigt bra fertilitetsresultat. Förut så kanske jag var i lagern från 6 på morgonen till 10 på kvällen. Bara för att ha koll liksom på brunster och alltihopa. Och nu vet jag att man har liksom den datan, så nu kan jag komma 2 timmar på morgonen och jag vet vilka kor som har varit i brunsten under natten och seminera dem. Och sen vet jag vilka kor som man behöver gå och titta på, som man alarmar för om det är någon som är halt eller om det är någon som har acetonomi eller så. Så att det sparar ju otroligt mycket tid fast man liksom når samma resultat. Ja, men med AI24 så blir man ju, man jobbar ju mycket mer målmedvetet, för att du vet ju innan du ens går ut i lagern, så vet du vilka kor du ska titta efter. Du vet vilka som har varit brunstiga under natten, du vet vilka som har haft lägre aktivitet, har legat mer eller ätit mindre eller idisslat mindre. Så att det är ju liksom, istället för att gå och titta på alla kor, så går man och tittar på de urvalet som det är något konstigt med, eller man ska säga. Så man kan ju, alltså grovt sett kan jag säga att jag sparar ju kanske 10 timmar per dag på det här systemet mot vad jag jobbade tidigare. Vad som gör AI24 så lönsamt, det är egentligen, om man startar liksom med investeringskostnaden, det gamla systemet med en transponder och en aktivitetsmätare vi hade. Det kostar ju, om man sätter det som 100%, så kostar ju en AI24-mätare ungefär 60-70% av den. Så att redan investeringen kontra liksom det gamla systemet vi hade är ju billigare. Och sen är det är ju bara att tänka som, vi har ju ett mål att vi ska ha mellan 12 och 15 kvigor varje månad. Då när vi hade en sämre period, när vi inte jobbade lika mycket i lagern, hade möjlighet att vara lika mycket i lagern, då åkte vi ner och kanske fick 8 kvigor varje månad. Det är bara att räkna då, om du ska köpa in 4-5 djur varje månad som ska kalva, så blir det ganska mycket pengar. Det är kanske 40-50 000 i månaden som det kostar så, liksom att fylla upp det. Så det är någonstans, skulle jag säga, att vi tjänar kanske 1000 kronor per ko år i genomsnitt på att vi har så bra fruktsamhet som vi har nu med AI24.